Hörrni, varmt välkomna ska ni vara till Studio Kalmar FF och vi säger välkommen till Kalmar Simon Skrabb. Tack så mycket. Finally here. Ja, trevligt att vara här. Vi är så glada att du är här. Ja, tack så mycket. Jag har läst en massa artiklar om dig nu för att läsa på lite. Och det känns som att det är en och samma artikel som har skrivits många gånger i både Expressen och Aftonbladet om liksom Brescia och pandemi och den tiden. Så jag tänkte vi skulle liksom blicka lite framåt där liksom. Ja. Vad tror du om det? Så slipper vi prata om det liksom, men ja, vi kommer säkert in på det. Det är utnött. Lite så. Hur känns det att vara här då? Nej, det känns jättebra. Jag har fått ett fantastiskt välkomnande av liksom hela klubben och ledare och spelare och staden också. Mm. Så att det har varit bara positivt. Är du här själv eller med hela familjen? Just nu ensam. Familjen anländer i nästa vecka. Ah, nybliven pappa. Yes, det stämmer. Grattis. Tack så mycket. Mycket nytt nu. Ja, jag kan tänka mig. Vad blev det då, pojke, flicka? En flicka. En flicka? Mm. Redan ett namn förstås. Ja, juni. Ja, fint. Trevlig månad. Ja. Verkligen. Och sen så match i söndags. Börjar direkt med vinst mot Trelleborg. Ja, det var ju, jag tyckte det var, vi inledde ju fantastiskt den matchen. Jag tänkte att där kunde rinna iväg både vid 4 och 5. Någon kändes det som efter 10 minuter där. Men Trelleborg redde ut stormen, men ja, överlag en stabil insats, dominant insats, och vinner vi rättvist i slutet också. Hur var det att spela match då? Ja, det var kul. Länge sen sist, så det var gött att få lite minuter i benen nu. Nästan ett år sedan, va? Ja, 11 månader nästan. Så det var gött att vara ute igen. Och det såg bra ut. Ja, det är väl lite som att cykla när man har gjort det så pass länge så glömmer man väl det inte. Men det är klart att det fattas lite i matchform och tempo och sånt. Och det kvittar hur mycket jag springer utanför plan och sånt, så kommer det ändå. Det går inte att liksom bibehålla det på över 11 månaders tid. Så det får ta den tid det tar i matcher. Men man kan i alla fall korta av biten det ska ta och anpassa sig. Så det är väl det man har kunnat göra nu då. Mm. Du var väl delaktig i seriemålet också där, va? Ja. En liten skarvning. Ja, där. Lite där vid uppspelsfasen. Ja. Sen var det några. Ja, det var ett fint spelmål faktiskt. Men du känner att du var inne på timing och sånt där. Är det något annat du saknar för att komma lite närmare de här 100% som alla eftersträvar? Matchtempot, förstås. Mm. Ja, liksom det, och det är olika från match till match hur tempot går. Så det är fullständigt omöjligt att träna, som sagt. Men det är den biten, och det får man ju nu med de här cupmatcherna vi har. Och det är fram tills allsvenskan kan dra igång. Så det blir en anpassningsperiod, men det ska nog gå fint tror jag. Men du har ju kört hårt hemma i Finland ju. Mm. November, december och så fram tills du kom hit då. Mm. Med din gamla moderklubb. Yes. Hur har det varit då? Ja, det är länge sedan man har fått vara hemma så lång tid, kan man ju säga. Så att det var fint att träffa familjen och vänner och sånt. Man har varit utomlands i 8 år tror jag. Så att det var kul att se dem igen över en lite längre period. Så att också få liksom föra barnet i lugn och ro där hemma. Så det har varit väldigt positivt det också, tycker jag. Jul och nyår också. Ja, det är inte fel. Det är inte fel. Nej, men under den här perioden, tänkte jag, under hösten här, var ditt fokus då att bara komma tillbaka i så bra form som det var möjligt efter när du kom hemifrån Italien? Ja, precis. Man visste att dagen skulle komma när jag ska spela fotboll igen. Ja. Så det var att förbereda sig så mycket som möjligt. Bara. Ja. Det tycker jag att jag har gjort efter bästa förmåga. Hur såg din egen plan ut framåt då? När du var hemma där och tränade. Hur tänkte du rent fotbollsmässigt? Nej, så vad ska vi säga? Det här med klubbval och sånt fick man ju lämna åt agenten. Mm. Och liksom bara ha fokus på att... Men, vara den fotbollsspelare du är, liksom träna skott och dribblingar och löpningar. Och det var ju mycket, mycket tråkiga löp har man gjort det senaste halvåret, men det måste göras det också. Ja. Men satte du upp några kriterier för jag vet, jag pratade med dig när du hade skrivit på det här, en intervju. Du pratade om helheten, att den var viktig för dig, både, inte bara det fotbollsmässiga utan det sociala skulle vara bra. Mm. Hur såg den prioriteringen ut? Nej, men alltså, vad ska jag säga, komma till ett ställe var liksom en trygg miljö för hela familjen. Och
en bra sjukvård om något skulle hända med den lilla nyfödda och så vidare. Och liksom en klubb som verkligen vill ha mig här och ser en stor framtid i mig och så vidare. Så att egentligen här klickar ju allting. Hur tidigt kom Kalmar in då? Vad jag förstått som agenten så var det väl snack ett tag och sen blev det mer konkret och då gick det väl ändå hyfsat snabbt skulle jag säga. Jag hade lite möten med Henke och Jörgen där och sen tyckte jag att allting lät hur bra som helst. Jag såg ju mycket Allsvenskan i fjol, speciellt framåt hösten där man visste att ens framtid kanske inte låg i Brescia liksom. Och Allsvenskan är en serie man har spelat mycket i som kändes som det kunde vara det trygga valet liksom. Så att då följde jag mycket allsvenska matcher, bland annat Kalmar FF. Vad fastnade du för? Ja, framförallt så fångade jag Kalmar mitt hjärta i matchen Norrköping borta. Norrköping, mitt gamla lag, som jag kollade också ganska mycket matcher ifrån. Så att då, efter den matchen så började jag följa mer och mer Kalmars matcher, så Djurgården borta också och några matcher till. Mm. Jag antar att det fanns andra alternativ också på bordet. Ja, från alla håll och kanter i Europa. Men som sagt så är tryggheten var väldigt viktig och så vidare. Hur känns det när du har kommit hit nu då? Nu har du gjort, hur många pass har det blivit? Det var 2 innan match, va? Ja, så har det blivit något efter dubbla pass igår. Var det 4-5 pass kanske? Mm. Hur känns det då? Den är bra. Vi hade något som possession-övning igår. Och där måste jag säga att där håller vi en otroligt hög kvalitet. Jag skulle säga, skulle vi ha gått ut med Brescias lag när vi spelade Serie A och gjort detsamma, hade vi aldrig kommit upp i den nivån. Det kan jag säga direkt. Så att man var nästan lite chockad över den kvaliteten faktiskt. Så att de är mycket rätt här nere, det ska sägas. Där vill jag ändå fastna lite, för det var en av de frågorna jag funderade på. Liksom hur bra är truppen utifrån det du har sett nu? Nej, jag tycker det ser väldigt spännande ut. Sen är det klart att man kanske glömmer lite hur det var, säg när man var i Allsvenskan sist, när man ändå varit borta ett tag. Men om man jämför med italienska som jag har sett, så alltså passningsteknik och alltså tekniska detaljer absolut i samma nivå, om inte högre. Men det är väl kanske lite, ja, men det får vi se också med speltempot och så, för där spelar man väldigt mycket löpa och kriga och så. Så det är väl kanske där var det skiljer. Men ska jag säga väl lag, tycker jag att svenskar och Allsvenskan kanske har för stor respekt för ut i Europa. Man är inte så mycket sämre, man tycker jag absolut inte. Du menar att man inte vågar? Ja, man har lite för stor respekt och väljer att försvara istället för att gå ut och dominera matcher kanske i Europa League kval och Champions League kval och sånt. Och man om man absolut inte är sämre tekniskt. Det var väl så många resonerade i fjol också på försäsongen här att det här kunde vara lite naivt att spela på det här sättet med tanke på hur det sett ut innan liksom. Och det tog lite tid innan man hittade rätt och kunde, som du säger, börja dominera matcher istället. Så att det går ju kanske om man vill och vågar. Ja, absolut. Och sen kan man ju se på bord och glimt vad de håller på med också nu. Så att det är inte att du behöver en massa miljoner på ditt bankkonto för att kunna spela en offensiv fotboll. Och de slog Celtic nu förra veckan borta, dessutom sen. Ja, det är imponerande. Tvålar de till Roma, det är 3-1 hemma också. Men du, Rydström då, är han krävande? Ja, men på ett bra sätt. Mm. Alltså, jag tycker att hela, vad ska jag säga, tränargruppen har en väldigt, väldigt bra attityd till hur man tränar och coachar laget. Vad är nytt där? Om vi ska ta jämföra lite med Brescia då, hur ser träningsuppläggen ut i Italien till exempel jämfört med här? Jag skulle säga att det är mer fokus på att det har gått lite kort tid för att dra någon generell bild, men mer fokus på att bollen har det absolut. Mer fokus på det egna spelet gentemot vad motståndaren gör. Men det är också, vi är en tid på säsongen när det ska vara så. Ja. Det kanske blir annorlunda framåt sommaren. Men oavsett så är det, har man en väldigt tydlig bild här på hur man vill spela sin fotboll.
Sen såklart i Brescia blev det lite med massa olika tränare på kort tid, så det är svårt att sätta sin spel i det också. Ja, det är klart. Den här verkar den sitta, tycker jag. Ja, det verkar vara en väldigt tydlig del. När jag pratade med dig kommer jag ihåg att du pratade, när man pratade om utvecklingen, hur du hade utvecklats under tiden i Italien, så pratade du om att du, med din kropp, att du blivit mycket, mycket rörigare som spelare. Ja. Kan du utveckla det? Vad är man gjorde där nere för att få fram det? Nej, man hittar väl egentligen, vad ska jag säga, brister i min kropp. Vad jag var väldigt stel, vad jag inte fick ut mitt löpsteg. Och så, och sen jobbar man mycket på den biten. Och speciellt under lockdown när vi var inlåsta så hade jag ett förträffligt tillfälle att jobba på det. Och sen kom man tillbaka och kände sig mycket snabbare och lättare i steget och så. Sen kom man ju på gasten här och sen var allt som bortblåst. Bortblåst. Man var ju hur stel som helst efter en dag. Men så när det sätter sig här så kommer ju även den biten falla på plats nu igen. Ja, det tror jag. Men du, kan få skruva tillbaka tiden lite grann. För du kom ju hit till Sverige som 19-åring. Mm. Till Åtvidaberg då. Mm. På lån. Mm. Vad är historien bakom det? Och gå på lån när man är 19 år från en klubb i Finland. Jag hade ju spelat 3 år i finska ligan då redan. Och kände väl att jag behövde pröva på något nytt. Sen hade jag en lång skadehistorik bakom mig. Eller jag blev söndertacklad som jag blev nu då i Italien. Ja, precis. Så att jag höll mig borta ett tag. Och sen var Åtvidaberg väldigt intresserade. Men man kände väl inte att man kanske inte hade pengarna heller att betala som behövdes för en transfer. Men jag var väldigt säker på att jag ville testa Sverige och allsvenskan. Och sen blev det överenskommelse mellan klubbarna. Men du var på lån 3 säsonger i rad. Mm. 2 i Åtvidaberg och 1 i Gävle. Mm. Var det aldrig aktuellt att komma hem till Jarro och fortsätta karriären där? Nej. Det var det inte? Nej. Var det på ditt initiativ då? Ja, alltså. Och Jarro var väldigt snälla med mig där. Liksom, satte min karriär i fokus och ville inte stå i vägen för den. Men att allsvenskan är ju en högre nivå än vad finska ligan är. Så då kändes det fel att gå tillbaka och börja spela om där. Och börja om igen. Sen kom Norrköping. Mm. Det var inget svårt val. Nej, det var det väl inte. Väldigt spännande klubb på uppgång då. Och var ett väldigt bra lag. Vi hade den silver 2018. 18, ja, just det. Spelade väl 16-17 matcher där i rad utan att förlora. Så vi var väldigt nära ett guld där och en fin tid i Norrköping hade man. Jag kommer ihåg att du pratade om Graham Potter när vi snackades vidare. Ja. Att ni hade ju kontakt där och... Ja, det var där efter Gävle. Det var efter Gävle. Med någon Östersund och sen var väl några andra klubbar aktuella också. Och Norrköping då. Mm. Föll valet på Norrköping till slut. Ja, det blev bra det också. Ja, alltså. Det var ju att välja mellan två bra klubbar. Mm. Vad lärde du i Norrköping då? Nej, vi tränade väldigt hårt. Det var Jens Gustafsson då? Ja, och liksom mycket possession och dominera matcher och sånt som man kanske inte gjorde i varken Gävle eller Åtvidaberg. Men liksom få spela mycket offensivt och sen fanns det ju härliga personer att lära sig av med Ante och Daja och så vidare. Det var väldigt lärorikt. Utvecklande för dig också? Ja, absolut. Men positionen som du har, eller har spelat i Norrköping, har du alltid spelat med utgångs till höger i ett anfall eller? Ja, i Finland spelar jag mycket centralt. Som tia. Som tia, okej. Okay. Och sen i Åtvidaberg blev det väl, där flyttar man runt lite. Jag spelar lite anfall lite högre ytter och så. Samma sak i Gävle, 4-4-2. Mera släpande anfallare eller höger ytter. Så att, ja, sen blev det lite i Norrköping, det blev lite gott och blandat med anfallare höger, vänster, ytter och wingback till och med. Till och med wingback? Ja. Så det, man har lärt sig väldigt mycket taktiskt genom åren också när man fått anpassa sig till olika positioner och se liksom vad de olika problemen är. Så man fattar lite kanske vad en vänsterbackens bekymmer är om jag som ytter gör si och så. Så det,
en sån bit har ju mognat också. Men är det här din position som du trivs bäst i att spela ute till höger i tre man? Det skulle jag säga. För att? När du har din vänster fot när du kör in och sen har du en högerback som axel som kommer som ett ånglok där utanför. Så det, och sen har du Oliver innanför. Så det, du har ju en massa valmöjligheter att gå på hela tiden. Mm. Liksom att du inte blir låst vid en grej. Sen är det att du släpper bollen till han också då? Ja, ibland. Ibland. Underbart. Men du måste prata lite Finland också och landslaget. Mm. Den ambitionen finns väl kvar, antar jag, att komma tillbaka till landslaget? Ja, absolut. Alltså det var ju när jag var i Norrköping som jag spelade mina landskamper egentligen. Mm. I Italien blev det ingenting. Utan vi var ju, jag skulle ju varit uttagen till någon trupp där i början på 2020, men så kom ju coronan och vi tog inte ut några spelare från italienska ligan vad det var som värst då. Och sen efter det så började ju, ja, sen var det inga landslagsläger. Blev jag skadad i slutet på CVA-säsongen. Corona, kom tillbaks, började spela, var aktuell för landslagstruppen igen. Sen blev jag tacklad och på träning. Nej, knät där. Och då glömma landskamper och in slutspel och sånt. Och nu har man fått ladda om igen med absolut ambitionen att komma tillbaks. Så är det ju. Mm. Men det är klart, det är tuffare att slå sig in i ett finskt landslag idag än att gå tillbaka 5-6-7 år i tiden, va? Ni har ett bra landslag. Ja, men vad ska vi säga? Jag tror det var mer namnstarkt för 6-20 år sedan än det nu. Men då blev det inga mästerskap? Nej. Där ser man vad ett sammansvetsat gäng kan göra. Ja. Och nu är det snart ett teoripass, vet vi, som du ska släppas iväg till. Vet du vad det kommer innehålla? Nej, det vet jag inte. Har du haft någon teoripass med Rydström hittills? Jo, jag har haft en del. Men jag tycker det är väldigt, väldigt nyttigt. Alltså desto mer likadan bild hela truppen har på vårt sätt att spela fotboll, desto bättre känner vi varann. Så det, jag tycker det är bara positivt. Sen om man skulle ha en massa pass, var det bara onödiga grejer. Kanske inte man har varit lika nöjd, men jag menar, jag kan vara lagarna ända så länge det är bra grejer vi håller på med. Och nästa match är det Sylvia, va? På söndag på Svenska Cupen. Mm. Vad är känslan inför den då? Är du med från start? Ja, det får vi se hur träningsveckan går. Både kvalitetsmässigt och hur kroppen känns. Det gäller ju inte att skynda för fort nu så att man åker på något dumt. Utan det gäller ju att vara frisk över tid, så att säga. Vi får skynda långsamt, så får vi se vad det blir i helgen. Över tid, säger du. Du har skrivit kontrakt över 3 år, va? Mm. Vad är tankarna runt det då? Ambitionen är att komma ut i Europa igen, eller? Vad ska vi säga? Nu har jag varit här. Du är bara 27 år. Ja, nu har jag varit här en vecka och jag tycker det hade varit väldigt fel mot klubben att stå och säga att jag ska försvinna. Alltså, utan vi får se, jag ska vara så bra jag kan under den tiden jag är här. Sen om det är klubbens vilja att släppa mig vidare ut i Europa igen eller hur det ser ut, så får vi se. Men jag tycker att snacka om andra ställen nu är väldigt fel mot allt och alla. Det kan finnas en ambitionsnivå. Mm. Det gör det. Ja, det kan det göra. Alltså, jag har ju alltid gjort allt genom alla år för att vara så bra som möjligt. Ja. Och det kommer jag inte ändra på nu heller. Sen får vi se vart det bär av med det. Det ska bli oerhört spännande att följa dig, Simon, i Kalmar FF. Vi är oerhört glada att du är här. Så ett stort lycka till från vår sida och kör så det ryker. Tack så mycket. Ska jag göra. Vi är strax tillbaka. Det här är Monica. Hon jobbar på en traditionell bank med moderna banktjänster och kunden i fokus. Välkommen till oss på Ålems Sparbank. Tillbaka är vi i studio Kalmar FF och vi har ju precis pratat med Simon Skrabb ju, Marcus. Absolut. Ja, men det hörde du ingenting om. Nej, jag fick inte vara med. Nej, för vi har lite tekniska issues här då i våran studio.
Men det går ju bra ändå. Jo. Tydligen. Ja, men Henke har fått en ny iPhone så vi kör via det. Och du sa tidigare att den var lite dyr. Ja, den var svindyr. Så det är bra att den kommer till användning. Exakt. Men det är ju så att det är ju, vi kan väl hinta om att det är en studie på väg. Eller, ja, eller är det sant? Den är beställd i november någonstans. Och den är ju till och med betald. Då, alltså. Får inte bli att det visar någon jävla turkisk klubb här. Att vi går med massa liksom almosor. Eller att man lånar saker som inte kommer. Nej. Jag pratade faktiskt med Charlie utanför medan jag väntar för att komma in. Ja. Och jag hoppas den kommer upp. Ja. Det är ju komponentsbrist i världen. Komponentsbrist? Ja, det sa vi 2019 vi också. Ja, vi lämnar det. Men man kan säga så här, det är lite kul. Den här studion som vi står i nu, den är ju så otroligt gammal. Man kan inte tro det, men den här står ju i en byggbarack på Friskans. Alltså. Nu måste vi ta oss tillbaka till 2000. Kan det vara 2008, 2009? Alltså det är ju... Det är ju Patrik Ingelsten som är bakom här på bilden. Ja, 9-10 måste det vara. 9 ja, någonstans vara. Där. Och då blir den subventionerad av förbundet och skickas den ner i en låda. Ingen visste vad det var för någonting överhuvudtaget. Så det tog oss 10 år innan vi kunde börja använda den. Det är skönt. Ja, nog om det. Ja, vi ska inte fastna i studion. Men däremot så ska vi ju fastna i att det är otroligt kul att säsongen är igång ju. Ja, det är jättekul. Alltså, och vi behöver inte gå så långt bak som till söndag. Sol på gasten. Vindstilla nästan. Det har aldrig hänt. Det var tillfälligt varmt på den västra sidan där jag stod. Ja. Man behövde inte ha långkallingar på sig. Ja, det var fantastiskt. Det hade man ändå, så att... ja, det blev varmt. Och spelet värmde ju, i alla fall de första 10 är väl kanske de bästa premiärminuterna man har sett Kalmar i på väldigt länge, va Peter? Ja, verkligen. Det var en sån här chockstämning. Man fick, Men jag undrar hur Trelleborg tänkte där. Det var liksom anfall på anfall på anfall och de fick ju knappt låna bollen. Så att, okej, det är bara ut efter... Det var lite drygt 10 till och med, tror jag. Mm. Jag vet inte, 14-15 innan de fick ordning på sin organisation och började förstå liksom hur Kalmarspelarna rörde sig. Men det var imponerande. Verkligen. Och kravbilden kan ju vi som stod bredvid bevittna om att den kvarstår ju om inte den är lite mer uppskruvad. Vi pikade Rydström här i korridoren innan och sa att han var... Det var ju ett klipp som lades ut på sociala medier där han hyllade truppen efter in i omklädningsrummet och det var liksom en ganska balanserad dialog. Ja. Så kändes det kanske inte riktigt på bänken, eller vad säger du? Nej, det var ett annat frustrationsmål framförallt under andra halvlek. Ja. Sen kom det en knytnäve i båssidan och sen var det en klockren vrist i vatten, vattenflaskorna. Så att, Och och gnällde ju inte någonting på domaren. Nej, eller hade inga inspel där överhuvudtaget. Väldigt lugnt och fint. Ja. Det är otroligt roligt att se Henrik Rydström in action. Alltså. Det är lika kul som att kolla på fotbollsmatchen, kan jag lova. Ja. Nej, men han är ju så otroligt principfast den här mannen. Så att efterlever man inte principerna, gör man inte det som är överenskommet, är man inte bra med detaljerna, då får man höra det. Ja. Så att det är kravbilden. Och det märktes att det var nya spelare. Kevin Jensen kom ju in, Netta Bay blev skadad ganska tidigt. Så Kevin Jensen kom in och tittade väldigt mycket ut mot bänken hela tiden och ville bli vägledd. Och det är ändå fint det där liksom, att det är en som bestämmer det. Visst det ja, verkligen. Ja. Det är ganska tydligt. Men jag tror det är bra också för att jag menar, har man bestämt någonting så finns det ju alltid... lätt att göra återkoppling. Ja. Varför blev det som det blev? Varför gjorde du så här? Och det är det man bygger vidare sen. Ja. Sen gäller det att det ska fastna också. Ja, det var fantastiskt kul och god uppslutning också på gasten. Ja, 800... Ja, jag tror 883 tror jag Bönas hade räknat till. Jag tror det var snudd mer. Ja. Det var jättetrevligt. Ja. Jag tycker det var grymt. Det var jättekul. Och, rekord i kiosken hade jag också. Ja, rekord i kiosken. Ja. Hade vi egentligen inte fog för att säga det, men jag kände att vi var tvungna att skicka ett litet köttben till alla och vigla upp stämningen då. Irene gjorde ett fantastiskt jobb. Det var lite långa köer var det också, men det hör ju till, tänker jag. Liksom, sådär, att det ska vara lite kaos. Du kan ju stå i kiosken nästa gång själv. Hon stod där själv. Får inte glömma, liksom. Nej, det är lite sneda arbetsfördelning. 883 personer skulle fika. Och Kalmar FFs A-lag har, hur många räknar vi? Många 14 ledare. Ja, vi kom fram till det, va? Det är liksom resurserna måste fördelas. Men nog om det. Och en annan sak som vi också måste prata om som var kul. Ricardo Friedrich, vår nya målvakt. Alltså vilken stjärna. Vilken person liksom vid sidan om laget. Jag har inte sett det innan. Han var ju kvar och tog bilder med fansen. Och han var ju en sån going, alltså. Han är skön. Han är riktigt skön, han. Han vet. Ja, proffs. Så det är mycket kul saker som händer förutom fotbollen i sig. Och
Kalle Gustafsson fick vi veta förlänger. Ja, han förlängde. Det var skönt. Ja, det var skönt. Ja. Och sättet som man kommunicerar detta på är ju fullkomligt briljant. Ja. Ja, vi skulle kunna ha ett studiokamera bara om den kommunikationen. Ja, men grabbarna på kommunikationen har ju verkligen skruvat till det, Henke och gänget där. De tänker till lite. Ja. Ja, men om vi får analysera det så är det ju liksom, förutom att det är otroligt glädjande att Kalle Gustafsson förlänger, så gör man ju det också med väldigt mycket humor. Det är ju, vi kan väl lägga in den bilden här så vi vet vad alla pratar om. Det är ju alltså en bensinmack, eller hur? Ja. Ja. Och det är ju då ett anspel på, vadå Peter? Ja, det var ju ett anspel av Jonathan Ring då, exakt. Han skrev på i Sydkorea. Och så står det ju lite, det är en koreansk text här nere i hörnet då ju. Och vad står det där? Ja, vad står det? Ja, är det nytt kontrakt då? Ja. Ja, det är mycket, mycket roligt. Det är ju, är det också ett litet finger till etablissemanget, Peter? Ja, det tycker jag. Det var väl det som Kalmar var bra på en gång i tiden nu. Vägen mot guldet. Det här är lite grann blinkning igen. Ja. Jag tycker det är kul att man kör de här grejerna. Det är superkul. Det är superkul och det passar ju jäkligt bra i den typen av sociala medier. Ja. Mm. Jättebra. Och det tyder ju också på en förening med, i balans på något sätt. Kan man göra en sån sak med sån självdistans så är det ju ett tecken liksom. Absolut. Det är roligt, tryggt, fint. Det blir faktiskt jäkligt kul när vi gör det också. Ja, det är så. Ja, och vi kan tänka att det är kul internt också. Ja, liksom. Man har när, lite... liksom, när vi sitter, när Henrik Andersson kommer, men vi står så här. Och så börjar man gärna. Men det är ju skitkul. Är det. Ja, men jag hörde, vi surrade lite där uppe. Jag hörde något rykte om att det var redan 200 000 visningar på Twitter på den här grejen. Jag tror det är uppe i mer faktiskt. Jag tror det är 250 ungefär. Ja, det är ju fantastiskt kul alltså. Vad säger Kalle själv då? Var det självklart att han skulle ställa upp på den här grejen? Ja, men den första reaktionen var nej. Och sen... Ja. Men han kopplade ihop det med Jonte också så att, vad säger, har vi vet vad Jonte säger då? Han gick in och likade och skrev, jag kommer inte ihåg exakt, han skickade hjärtan så liksom, så att nej, underbart, han är med på banan. Det är underbart. Nej, mycket mycket roligt. Det var många som satte kaffet i halsen på ett positivt sätt igår då ju. Det viktigaste, det är att Kalle har skrivit på. Ja, absolut. Ja, och ska vi då liksom, ska vi ta det då? Vad innebär det för Kalle och för Kalmar FF? Jag tror det är mycket för båda faktiskt. Nu finns det en möjlighet att man skriver ett kontrakt över 23 också. Då ökar ju möjligheten att kunna, om man vill, om Kalle vill, att ta ett nytt steg i karriären. Och då finns det ju möjligheter också att tjäna pengar. Det man inte på samma sätt kunde göra med Nisse Fröling till exempel. Och det här påminner lite grann om Ismael från 2016 tycker jag. När han satt på ett utgående med valde att skriva på ytterligare ett år för att Kalmar skulle ha möjlighet i alla fall att få hyggligt betalt för honom med nästa steg. Så att av det skälet är det jättebra, men så tror jag det är bra för Kalle Gustafsson också att eventuellt få 6 månader, 1 år eller 2 år till i Allsvenskan för sin egen utveckling. Jag tror han behöver det. Att vara ordinarie kanske ett år till och bli ännu mer viktigare, ännu mer drivande i kanske den viktigaste rollen som finns i det här laget. Det är navet på centrala mittfältet med han, Romario och Oliver. Ja, det är otroligt, otroligt spännande. Och vi hade ju Simon här precis innan ju, och vi ska liksom reflektera lite över det samtalet, Peter. Så när han beskriver Kalmar FF så är ju han ganska imponerad av det han har sett hittills. Så det är väl kanske lite förvånande med tanke på vilka miljöer han kommer ifrån då. Ja, det kan man tycka. Man liksom har varit i Serie A och Serie B och spelat toppfotboll i Norrköping bland annat och landslagsman för Finland. Så och han tycker att det här är jäkligt bra. Mm. Ja, det är klart. Då kanske man gör någonting rätt. Mm. Ja, men så är det någonstans också. Och när han började prata om vilka alternativ han hade där ute på sin högerkant. När han pratade om Lindahl och Oliver Berg. Och blev man så här, ja, men fan, det är rätt, det är rätt hyfsade spelare. Alltså. Mm. Ja, det kan bli bra kombo där. Det blir kul. Mm. Men någon fotboll då. Vad händer i föreningen i övrigt då? Nej, men vi kämpade ju mål nu och la ut i måndags årsbokslutet. Ja, just det. Snyggt. Och det har ju tagit tid och kraft, det gör det alltid. Försökte paketera lite mer snyggt i år. Mm. Ett steg framåt tycker jag. Mm. Sen är ju stadgan så att 2 veckor efter, eller innan ska vi publicera det. Och så årsmötet är den 7 mars klockan 18.00 då. Så det är liksom nästa steg i årsmötet och förbereds för det. Och det kommer bli både digitalt om man vill vara där, eller om man vill komma till guldfrågan och sitta och vara på plats. Som vi hoppas att många kommer att göra såklart. Ja. Ett årsmöte med, det blir en klang och jubelföreställning om man ju fattat det som när man har läst verksamhetsberättelsen eller? Ja, nej, men det är väl klart att det är många saker som var bra under 21. Ett, vi kom 6 i Allsvenskan.
Två, vi lyckades utveckla Kalmar FF med hjärtat och gjorde en ganska gediget arbete kring hållbarhetsrapport där. Tre, ekonomin. Vi gjorde ett bra ekonomiskt resultat. Och fyra, så hade vi också ungdomsverksamhet som föll på plats. Med fyra stjärnor i akademin och så vidare. Så, nej, men jag är jättenöjd med 2021 på alla sätt och vis faktiskt. Så jag tycker alla som har jobbat i någon roll kring laget, kring kontoret, har verkligen dragit sitt strå till stacken och hjälps åt med ett leende på läpparna. Så jag tycker att vi ska alla vara nöjda över vad vi har gjort tillsammans. Det känns verkligen fantastiskt. Och nu är restriktionerna borta. Mm. Jo. Hur påverkar det försäljningen av årskort och intresset till Kalmar FF? Liksom, om du jämför med förra året där det var mer lite skrynklig situation med just restriktioner och pandemin. Man kan väl säga så här, när vi tittar på årskorten så jag är ju siffernörd av en slump. Så jag följer ju det här dagligen, hur det ser ut. Och man kan väl säga rent årskortsmässigt så ligger vi nog någonstans runt 40% före föregående år. Oj! Så här långt. Och det är nog ganska färska siffror från i morse. Så det går jättebra. Några andra indikationer med samarbetspartners, nya partners och så vidare? Ja, nej men vi hade ju ett mål att öka marknadsintäkterna inför 2022. Alltså höja dem lite mot 21. Och vi har redan kommit halvvägs på att tillföra det nya på att höja befintliga. Att liksom hitta bättre samarbete med dem eller samarbete som ger mer tillbaka. Mm. Och samtidigt leta nya samarbetspartners som kommer in till oss. Vi hade ju ett mål att få in några nationella partners. Vi har redan signat en. Vi kommer jobba vidare, kommer komma fler. Så att målet är att... Och där ligger vi bra till. Mm. Jag skickade ju inte sammanställning till styrelsen för några dagar sedan. Och det ser bra ut även där. Så jag är nöjd med hur vi är just nu. Sen är det ett gnugg. Vi måste gnugga på hela vägen fram till premiär nu. Det är ganska mycket som ska sättas på plats. Men jag är jättenöjd med starten. Fantastiskt nöjd med 2021. Så, ja, jag är inte bra. Det är mest om det huvudet ibland själv som är minuset då. Ja, ja. Så är det. Din reflektion kring det, Peter. Har Kalmar FF någonsin mått så här bra en försäsong? Det beror på hur långt du ska dra det tillbaka. Året var 1934. Nej, det var länge sedan i alla fall. Man hade de här goda... Alltså komma in med så här mycket plus i en säsong. Det såg väl lite skrynkligt ut bara för ett år sedan. Då var det ju en ganska tuff start och vi ska inte prata om ingången på 2020. Det såg riktigt skrynkligt ut. Men man har gjort en otrolig resa på den här korta tiden, för det får väl verkligen säga. Ja, det är helt otroligt. Att kunna rätta upp ekonomin, få lugn och ro i den, tror jag kanske är det mest avgörande för att även sporten ska må bra på sikt. Så jag tror det är jätteviktigt att man fortsätter att hålla hårt i plånboken. Livrem och hängslen som brukar vi säga i Småland. Mm. Så jag tror det är det absolut viktigaste för föreningen, att inte ta för stora steg nu. Och känna att okej, nu landar på 9 miljoner plus här. Okej, nu kan vi gå ut och köpa lite grann här. Utan lugnt och fint, bygga på det här sättet, se till att man får in kvalitetsspelare. Mm. Tack vare att man spelar en sån attraktiv fotboll. Så man har ju fått en jäkla skjuts tack vare det, tror jag. Och det kostar ju inte lika mycket då. Men man ju inte tvinga folk in, om man får säga så. Utan nu kommer de gärna hit för att de tycker att det är så roligt att vara här. Skimon Skrabb var ju ett tydligt exempel på det. Han valde ju Kalmar av två skäl. Dels fotbollen, men också att man blir så väl omhändertagen. Det är två parametrar man ska jobba med fortsättningsvis. Ja, tryggheten kommer ju tillbaka allt mer. Man pratar mer om trygghet även på liksom individnivå. Det är en intressant reflektion. Ja. Så är det definitivt. Ja, roligt är det ju med Kalmar FF. Och ja, det är ju lite extra när det ändå är tävlingsmatch. Så att man har lite mer att prata om. Nu är det ju liksom Sylvia härnäst i Svenska Cupen. Vad vet vi om den? Vad vet jag om Sylvia? Jag vet att det är en samarbetsklubb till Norrköping. Mm. Så de har ju förmodligen ett gäng utplacerade spelare där. Mycket mer hur de spelar just nu, det har jag ingen aning om. Man ser ju inte dem lira, så att det vet jag inte. Men förmodligen så tangerar de lite grann hur Norrköping spelar och agerar. Så det är en klassisk Kalmar FF-koppling finns det där också. Just det. Jocke Lantz. Jajamän, Jesus. Lantz. Ja. Och bollkallen i Norrköping. Ja, herregud. Det finns mycket att prata om. Mm. Men kul är det. Som sagt, då de match på söndag. Och sen så är det nästa hemmamatch är ju, om jag inte minns fel, söndagen därpå, va? Ja, dagen innan årsmötet. Så man kan få väldigt mycket Kalmar FF om man kommer och ser Sirius är det ju, minst Sirius är det. Det är ju 17.30. Det är ju allsvensk motstånd. Ja, så det blir ju kul. Och sen årsmötet dagen efter. Och ni...
hänger med och följer Studio Cam FF som tuggar på som, ja, som Cam FF gör i allmänhet. Kul är det, i alla fall just nu. Ha det gott och tack för att du tittade. Hej!